Hej Christer. Hej. Kan du skriva först? Kan jag. Hur blev du Mello-chef? Jo, jag blev uppringd hösten 2001 av SVT. Och de berättade att de hade för avsikt att göra om hela Melodifestivalen. Göra det större, göra det till något bättre. Och frågade om jag ville vara med på den resan. Och vara med i det utvecklingsarbetet. Och så gjorde jag det ett år. Tanken var egentligen bara att det skulle vara en one-off. Alltså det skulle bara vara det året. Jag skulle hjälpa dem att få igång det här med att få in så många artister. Men så bytte man team 2003. Och det blev en ny chef för projektet som hette Thomas Hall. Och han ringde mig och så sa han så här, vet du vad? Jag vill göra det här till något riktigt jädra stort på lång sikt. Och jag behöver någon som verkligen kan den här materian och som verkligen har en kärlek till det här projektet. Och jag skulle vilja göra det ihop med dig. Så han, men då är det ett långsiktigt projekt och då, det betyder nog att du måste sluta som artist. Så det är ett val du måste göra. Och då gjorde jag det. Varför du har slutat som artist? Ja, men jag var tvungen att göra det. Jag fick välja. Antingen fick jag lägga ner all min energi på att vara med och utveckla det här programmet. För det är ett helårsprojekt. Och det blir också väldigt konstigt. Det blir konstigt när jag ska vara med de artisterna och jobba med dem som jag sen väljer att stå på scenen. Det är lite svårt. För mig är det inga problem. Jag klarar att skilja på det. Men media har väldigt svårt för att skilja på det. Och de tror inte att man kan vara så idealistisk så att man inte favoriserar sina vänner och sådär. Men för mig är Melodifestivalen den stora stjärnan. Så att jag kan säga nej till vem som helst. Bara det är rätt för Melodifestivalen. Varför är det så många kvaltävlingar? Därför att det finns så mycket bra musik. Det är ju det va. Att ha bara 10 låtar, det blir så lite. Men vi vill ju att det här ska spegla hela populärmusiken. Vi vill att det ska vara någon låt för alla. Jag vill att liksom ett barn ska hitta en favorit. Jag vill att min mormor ska hitta en favorit. Jag vill att alla ska kunna hitta en favorit. Och då behöver du ett bredare spektra än 10 låtar. Så 28 är toppen. Det är godis alltihop. Det är jättehärligt. Vem är din idol? Min idol? Ja. Oj. Ja, alltså det är klart att ur den här tävlingen så har jag ju två idoler såklart. Och det är ju de två som jag har tagit till vinst. Det är ju Måns och Loreen såklart. De är ju mina idoler. Det måste jag nog säga. Varför tror du att du kom näst sist i Eurovision? Ja, du, varför kom jag näst sist i Eurovision? Vi har ju historiskt sett ganska svårt att få bra resultat med just ballader på svenska. Det är inte jätteofta det går bra. Svenskan blir lite kantig när den går sakta. Det går lite bättre med svenska när det är upptempo. Men jag vet faktiskt inte, jag har ingen aning. Men det spelar inte så stor roll. För min dröm var att få vara med. Min dröm var att få göra det och det har jag fått göra. Och jag är fortfarande jättestolt över min låt. Jag tycker den är jättefin. Hur ska en låt komma att vara med Mello? För att komma med i Mello? Ja. Den måste vara tydlig. Alltså, det finns ju väldigt många olika populärmusikaliska genrer. Allt från schlager till rock, till pop, till jazz. Vad det nu än är, visa. Och det gäller att inte blanda ihop dem där för mycket. För då blir det otydligt. Du ska vara helt rakt in i din egen genre. Och så tydlig som möjligt. Och sen ska den ju vara bra, såklart. Men just det där att hålla sig till en genre, det är viktigt. Franska eller svenska? Oh, vad svårt. Båda. Nej, men jag tycker att franska är ett jättevackert språk och jag älskar det i sång framförallt. Men jag tycker verkligen att det är vackert med svenska i musik också. Så att det blir båda. Sex, droger eller rock and roll? Ja, det blir ju sex. Droger är inget bra. Blind eller döv? Oj.
blind, tror jag. Varför? Nej, för att jag tror att man är mycket mer isolerad som döv. Jag skulle inte kunna höra musik, jag skulle inte kunna kommunicera på samma sätt. Bilder kan man måla upp själv, faktiskt. Dö idag eller leva för evigt? Nej, inte för evigt. Nej, gud så jobbigt. Ja, då får det bli idag. Mello eller Eurovision? Nej, jag vill inte välja mellan dem. Nej, det går inte. Nej, båda.